Nu ska vi prata om sekanter. En sekant, det är en rät linje som skär en kurva i två punkter. Att jämföras med en tangent som bara skär i en punkt alltså. Syftet med en sekant är att man ska kunna räkna ut en medellutning eller en medelhastighet för en graf som inte är rät. Där har vi en rak linje. Då kan vi ta ut delta x och delta y och bara räkna ut k för den. Och k är ju alltid konstant. Men för en linje som är böjd så är det mycket svårare. Och då använder man sig av en sekant för att räkna ut det som kallas medellutning. Man kan stava. Medelhastighet. Kan också kallas ändringshastighet. Eller ändringskvot. Det är det som vi förut också kallade riktningskoefficient. Om vi då gör en graf här. Och så gör vi en graf så här. Så att vi vill veta medellutningen för den här. Till exempel mellan den här och den punkten. Då drar vi en rak linje mellan de två. Och då kommer vi få veta vad är medellutningen i det här intervallet. På den här grafen. Och för att ta reda på den, nu har vi en rät linje. Då gör vi vårt delta x och delta y. Då har vi vårt delta x här och vårt delta y där. Och då gör vi precis som vi gör med k-formen. Delta y genom delta x. Eller om man så vill. Y2 minus Y1 delat på X2 minus X1. Vi kommer behöva räkna ut medellutningen även när vi inte har en graf. Då har man ju ingenting att dra och det är lite svårare att se sina Y-värden ibland. Då kommer vi också använda oss av den här varianten av formen. F av X2 minus F av X1 delat på X2 minus X1. Det betyder ju egentligen samma sak. F är ju bara räkna ut y-värdet för x2. Det är precis vad y2 är. Och så räkna ut y-värdet när vi har x1. Och det är vad y1 är. Så det här är egentligen precis samma sak. Men den är väldigt användbar när vi inte har en graf. Och då särskilt om vi har en funktion f av x. Säger lika med x upphöjt till 2. Då är det mycket lättare att sitta här. Ja, men stoppa in x, räkna ut det och stoppa in det. Det ska jag visa med ett exempel också. Om vi vill veta medelhastigheten. Under de första 20 minuterna om någonting händer. Då menar man att x1 ska vara 0 och x2 ska vara 20. Därför att man vill veta under de här första 20. Då mäter man från 0 till 20. Här ser vi ju två punkter. Och den här lutningen, den stämmer ju inte riktigt med grafen. Men den stämmer hyfsat. Det här är ju x2. Ju närmare x2 flyttas x1, desto mer kommer sekantens lutning att stämma med grafens lutning. Om vi gör så här. Den där stämmer ju hyfsat i det där intervallet. Men den är ju verkligen inte lik hur grafen lutar där. Om vi däremot skulle göra en punkt här. Då skulle ju lutningen bli så här istället. Det är ju närmare den riktiga här borta. Och gör vi ännu närmare. Ja, då kommer lutningen på sekanten bli ännu närmare den korrekta. Så ju närmare x2 flyttas x1, desto mer korrekt eller mer
exakt blir lutningen för just x1. Så ju närmare x2 flyttas x1, ju mer exakt i just x1, lutningen i x1. När man skriver det här som ett allmänt samband så brukar man istället för att skriva x1 och x2 skriva x och x plus h, där h är skillnaden, eller avståndet. Där h alltså är hur långt bort från vårt x som vi är intresserade av tar vi nästa punkt. Och då blir ju den här f av x2 minus f av x1 delat på x2 minus x1, då kommer den stå så här istället. F av x plus h, för det är ju x2, det är bara x vi är ute efter, och så h bort från det, minus f av x delat på x plus h minus x. Det här är den allmän formen för att försöka hitta den mest perfekta lutningen i just en specifik punkt. När vi inte längre är intresserade av bara en sekant utan en särskild punkt. För ju mindre h blir, ju mindre skillnad det blir mellan punkterna, desto mer korrekt blir den här uträkningen för just den här punkten. Så det här är en uträkning för att få reda på lutningen i ett specifikt x. Vi kommer arbeta mycket mer med den här, men det här är en påbörjan till det här. Ni kommer först och främst behöva kunna förenkla den här. Sen kommer vi lära oss använda den. Nu ska vi ta några exempel på sekantproblem. Här har vi en kurva. Den är inte särskilt rak. Så att vi kan inte räkna ut än så länge den perfekta lutningen för den här. Men däremot så kan vi räkna ut medellutningen. Säg att vi vill veta medellutningen mellan den här punkten och veta hur mycket stiger den här emellan. Då sätter vi ut de två punkterna och drar vår sekant. Du får vår räta linje. Då ska vi se att det här koordinatsystemet är varje ruta 1. För att vi nu ska få ut medellutningen här så ska vi använda oss av y2 minus y1 delat på x2 minus x1. Vad är de här då? Jo, men första punkten, den har ju i alla fall x1 och y1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den andra punkten här, den har ju x-koordinat 1, 2, 3, 4, 5, 6 och y1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Då har vi våra punkter. Då sätter vi upp vår uträkning. Y2 är 9 minus y1 som är 7 delat på x2 är 6, x1 är 1. Så då får vi 9 minus 7 är 2, 6 minus 1 är 5, 2 femtedelar eller 0,4. Så medellutningen för den här grafen, i det här intervallet, är 0,4. Det kommer ju inte vara det på hela den här, utan om vi gör en uppskattning här emellan så blir det 0,4. Hade vi tagit här så hade det kanske blivit ännu lägre. Men hade vi tagit här emellan så hade det blivit högre. Så här har vi en graf som byter k-värde när den vänder så här. Om vi tar ett exempel utan graf. Till exempel då, vad blir medellutningen? För f av x är lika med 2x upphöjt till 2 minus 3x mellan x är lika med 1 och x är lika med 5.
Men då har vi ju intervallet mellan 1 och 5. Det är där vi vill veta vad lutningen blir. Och då ska vi ju fortfarande använda oss av principen y2 minus y1 delat på x2 minus x1. Men det är i det här fallet som det finns en fördel av att använda sig av den andra varianten. F av x2 minus f av x1 delat på x2 minus x1. Och x1, det är ju 1. Och x2 är 5. Så den skulle se ut så här. F av 5 minus f av 1 delat på 5 minus 1. Nu är det väldigt lätt att se att man har ställt saker på ett ställe, för de ska ju stå tillsammans. Men nu måste vi fortfarande veta vad f av 5 är och vad f av 1 är för att kunna räkna ut den. F av 5 är att stoppa in 5 istället för x i den här. Så då får vi 2 gånger 5 upp till 2 minus 3 gånger 5. Och i fallet med 1, när x är 1, får vi 2 gånger 1 upp till 2 minus 3 gånger 1. Här får vi då 5 upp till 2 är 25, gånger 2 är 50. 3 gånger 5 är 15. 50 minus 15 är 35. 1 upp till 2 är 1, gånger 2 är 2, minus 3, minus 1. Så då sätter vi in det i den här nu då. F av 5 minus f av 1 delat på 5 minus 1 är f av 5 är 35. Minus f av 1 var minus 1 delat på 5 minus 1. 35 plus 1 är 36. 5 minus 1 är 4. 36 delat på 4 är 9. Så medellutningen för den här linjen blir 9. Så här finns finessen med att använda det här sättet att skriva. Eftersom vår funktion är skriven med f så fortsätter vi använda f hela vägen. Så tappar vi inte bort någonting på vägen.